Hej och välkomna till årets första folkuppspel! Jag har fått den stora äran att presentera den här första akten som kommer att hållas av den fantastiska personen och musiken Signe, som ni alla vet. Första gången jag träffade Signe kommer jag faktiskt inte ihåg alls någonting av. Faktum är att jag kommer faktiskt inte ihåg nästan någonting av hur vi ens lärde känna varandra eller så. Och jag tror att utöver min egocentrism och allt det där, så det finns det också en finare förklaring till det här. Signe har som en utstrålning som är väldigt speciell. Det är väldigt, väldigt varm och väldigt ärlig och kärleksfull. Och den slår som mot den när man träffar henne och får den att verkligen sänka garden väldigt, väldigt fort. Jag tror att det är liksom anledningen till att jag inte riktigt kan sortera ut vårt första möte eller vårt första samtal. Så här. Jag antar att det var som med alla andra danskar. Ingen av oss fattar någonting, vi pratar lite om varandra, försökte se trevliga ut liksom. Men jag kommer inte ihåg det, och jag tror att det är för att jag som från första början känt mig helt trygg med Signe. Och all den här ärligheten och kärleken, känner att man känner sig sedd och man känner sig helt avslappnad i hennes närvaro och alltid upplyft liksom. På det sättet som man känner bara med någon som man har känt väldigt, väldigt länge. Det händer väldigt snabbt med Signe. Och det är väldigt ovanligt, särskilt om man är lite mer reserverad som jag är i vanliga fall. Men så är det inte med Signe, och det är väldigt härligt att alltid bli upplyft när man träffar henne, oavsett om det är så här en såsig bakisdag eller om det är efter ett dåligt pass i övningsrummet eller om det är en jättefin dag där solen skiner och livet leker. Alltså, man blir alltid lite extra upplyft och känner sig alltid sedd. Och det är väldigt fint. Nog om det. Nu ska ni snart få höra henne spela. Och det som är fantastiskt är att samma utstrålning och kärlek och genuinitet och typ visdom, kanske man kan säga också, som finns i Signes person, finns ju även i hennes spel och hennes musicerande. Utan tvekan. Och det ska ni alla få njuta av. En liten bit av ikväll i alla fall. Yeah. Jag kommer inte ge mig på dina efternamn, för det kommer inte sluta bra. Men en stor applåd i alla fall för Signe! Det er en polska, eller to polskaer, et sæt. Den første har Anna lavet, og nummer to har jeg lavet, og så har vi sat dem sammen, fordi vi synes, det passede så godt. Og den første, nej, den jeg har lavet, den har jeg skrevet til en god ven i fødselsdagsgave. Det er jo sådan, når man ikke er ude i god nok tid med at købe fødselsdagsgaver, så kan man altid bare smække noget musik sammen, det er så smart. Ja, så den får I nu. Eller der var tomme op.
jeg byder på scenen Stina og Gustav. Giv mig en hånd. Og jeg havde tænkt, at det her det skulle gå så smooth. Men, ja. Måske du holder den. Jeg vil lige sige, at det der skal ske er, at jeg skal spille på viola for første gang. Jeg har øvet mig på melodien på viola, så I behøver ikke at gå i skræk. Men den har jeg fået lov til at låne af Hector. Tusind tak for det, Hector. Den lyder jo bare for lækkert og dybt. Og jeg skal også lige... Ja, jo, og det nummer, vi skal spille... Det er en traditionel norsk melodi, efter en spillemand, der hedder Ola Leingen. Og nu glemte jeg at gøre klar. Yeah.
jeg godt, at lige komme med en imens. Gjør du det? Ja, jeg gjorde lige min. Det gik endda meget smooth, men det var godt, I kom ind, fordi her er det jo Oluf, Nikolaj og Isabella og Erika. Det næste, jeg gerne vil spille for jer, det er en gammel dansk sang, der er skrevet af en kendt dansk digter, der hedder Grundtvig. Yes. Ja, fed fyr fra 1800-tallet. Han har skrevet rigtig mange digte til den danske højskolesangbog. Det er jo meget passende her på en folkehøjskole. Og den hedder Skyerne Gråne, og det er en rigtig efterårs sang, et rigtig efterårsdigt, som handler om, at det bliver efterår, og lyset forsvinder, og det er koldt og mørkt, men at man skal huske at tænde et lys ind i sig selv. Og jeg har lavet en vals, som jeg har sat den sammen med, som handler om det samme. Yes. Den skal jeg synge i. Yes. Ja, det er også spændende. Jeg har prøvet at lave et lille korarrangement. Virkelig spændende. Thank you.
sidste nummer. Og der vil gerne byde op Anna og Søren. Og det vi skal spille nu er et forsøg jeg har gjort på at skrive en melodi der skulle lyde norsk. For jeg har spillet meget norske melodier sammen med min fiolærer Anna Karin. Og det har jeg synes været virkelig sjovt. Og den har ikke fået noget navn. Men hvis man nu tænker på et navn, mens man hører den, så må man jo... Det må man gerne sige til. Ja, jeg står her. Er det okay? Ja. Det er godt. Nej, det går ikke. Thank you.
Ja, nu ska jag presentera dagens sista uppspel. Vilken dag det har varit. Och den jag ska presentera, det är ingen mindre än min goda vän Anna Österby. Här har vi henne. Och det är så att jag har kombinerat två stora konstformer ikväll. Och det är rim och PowerPoint. En klassiker. När du i ditt dragspel draga, så låter det som en saga. Men din talang är väldigt mångfacetterad. För även på trumpet och nävelur och saxofon kan du briljera. Du tar livet för en enkel grej. Och du är en riktig naturtjej. Ja, som ni ser här. Och man kan tro att du är ganska lugn och stilla. Men i verkligheten så är du en riktig partypinne. Och det där är ingen riktig sig, kan jag säga till er. Annars spelar jag inte. Du är en person som ser alla. Och det känns ibland som att du är min mamma. Och trots att du är en jävla nationalist, så får jag säga att du också är en stor artist. Du är en fantastisk musiker som inspirerar och berör. Så förbered er, för här kommer en riktig charmör. Anna Österby!
Och tack till Stina som var med till att spela ett set av två traditionella finskogspolskor efter Jon Andersson. Nu ska vi spela en låt eller en melodi som jag har gjort till dikt. Jag har hittat en dansk dikter som heter Benny Andersen som jag tycker väldigt mycket om. Ja. Ja. Det ska vi spela. Jag har skrivit en melodi till texten och en lille valseaktig ting som passar. Som Erika och Signe och Irma ska spela med mig. Det gör vi nu. Yes. Och diktet heter Lige før forår. Så inte alls nu, men det betyder precis innan våren. Ja, men ja. Don't let us
här och Hilda och Mila ska komma upp. Och vi ska spela ett set av två jigs jag har skrivit, som jag skrev i sommaren. Och den ene skrev jag lite sån en lun eftermiddag. Så den har lite sån en lun fin vibe. Och den anden skrev jag en dag, hvor Signe havde besøgt mig ude i sommerstuben, og vi havde spillet nogle irske jigs, og så tænkte jeg sådan, ej, gider jeg kunne skrive ligesom sådan traditionelle irske jigs. Og det endte alt med at låte dig som en traditionel irsk jig, even om det var det, jeg ligesom, det var ligesom det, der fik mig til at sætte mig ned og ville skrive. Men det kom til at lyde på et andet sæt, som I skal få høre nu. Yeah.
Johannes og Seth gerne komme på scenen. Vi er nået til den sidste låt, som jeg skal spille med Jens og Seth. Og det er en polska, jeg har skrevet til min mor og morfars diamantbryllup, som vi havde her i sommeren. Men de har, altså de har aldrig rigtig hørt den, fordi den var ikke rigtig klar i tide, ligesom i sommeren. Så, men det plejer også med på YouTube, så hun ikke, de sidder derude og kigger på YouTube, det plejer de i hvert fald. Jeg tror, de har set næsten alle U-spil fra sidste år, faktisk. Jeg tror, de må være de mest aktive brugere af YouTube-kanalen fra Skub Folkehøjskolen, faktisk. Så det er svært. Ja, men den er skrevet til dem. Og jeg tror, den er lidt... jeg forestiller mig i hvert fald, hvis man er gift i 60 år, så må det også være nogle dage, hvor sådan... der er nok lidt af det hele på de 60 år der. Men den her er lidt til de dage, hvor man synes, at alt er meget enkelt og godt og rart, tror jeg. Ja. Og Seth, han behøver lige at undersøge noget. Ja, det er altid, han skal lige tjekke efter en ekstra gang. Men den skal vi spille nu.